Jaha, tack så mycket att jag får komma hit och berätta om ett av våra projekt och berätta lite grann om våra erfarenheter. Och det här är väl då ingen del egentligen i slutsummeringen utan ett inspel till så att säga. Vi har haft ett projekt som vi har kallat för Bemanning med Plus. Och i det projektet har vi sett bemanningsföretagen som en stor resurs när det gäller att skapa arbeten för personer med kronisk sjukdom, med reumatisk diagnos till exempel. Vi har drivit det här projektet i 3 år klara nu och jag har en del erfarenheter att berätta. Men först här då på första bilden så står ett antal samarbetspartner och det är en bra bild på det sättet att vi vill illustrera att det här är ju frågor som berör egentligen väldigt många grupper. Alltså kroniskt sjuka är inte bara personer med reumatisk diagnos. Och vi valde därför väldigt tidigt att samarbeta med en annan organisation då som heter Riksförbundet för mag- och tarmsjuka. Det är också en diagnos som man inte kan se på personen om man har det här funktionshindret. Det är också så att i Sverige så det är likadant i de nordiska länderna att man de handikapporganisationerna överhuvudtaget samarbetar kring sådana här frågor. Och i Sverige så heter den här samarbetsorganisationen Handikappförbunden. Unga reumatiker är vårt ungdomsförbund och för dem är frågan om arbete oerhört viktig så vi hade med oss dem i det här arbetet. Och sen då så valde vi att försöka få kontakt med ett antal bemanningsföretag och det var inte så jättelätt men vi hade ett 13 tror jag det är som vi haft kontakt med och jobbat med och vi hade 2 stycken med hela vägen, Walk for You AB och Samhall. Vi hade också ett par organisationer som jobbar med utbildning. Det handlar ju väldigt mycket om utbildning här. En folkhögskola och ett studieförbund. Och naturligtvis Arbetsförmedlingen. Jag vet inte riktigt vad det heter i de övriga nordiska länderna. Men också branschorganisationen för bemanningsföretagen. I Sverige har vi någonstans mellan 400 och 500 bemanningsföretag och bemanningssektorn, bemanningsbranschen har växt de senaste åren ganska mycket i Sverige. Av naturliga skäl så när vi får konjunkturnedgångar så minskar ju antalet anställda i bemanningsföretagen. Men så fort så att säga konjunkturen tar fart så går det upp igen. Och våran projektidé var att Vi känner ju alla till det här problemet. Vi har mötts och diskuterat det mycket idag om vad svårt det är för personer med reumatiska diagnoser att få ett arbete, att få komma tillbaka, att kunna behålla arbetet om man hade det innan man fick sin diagnos. Att om man inte ens att säga, fått ett arbete att komma in på arbetsmarknaden. Och vi vet också att arbetsgivarna, de enskilda arbetsgivarna när de letar personal ofta inte har den varken kompetensen eller kunskapen att förstå hur det är så att, säga, att ha de här diagnoserna. Och det var då våran projektidé växte fram att i bemanningsföretagen så har vi faktiskt proffs som bara jobbar med rekrytering hela tiden. De är ju så att säga bemannade eller drivs ju av personer som jobbar med rekrytering och uthyrning hela tiden. Och om vi kunde få dem att se den här gruppen som en viktig grupp att rekrytera så skulle vi kunna hjälpa personer med kronisk sjukdom ut på arbetsmarknaden genom att prova ett arbete, genom att bli uthyrd så att säga en period och sen kanske då också få det här jobbet fast. För vi vet av erfarenhet i bemanningsbranschen i Sverige, och jag tror att ni har samma erfarenheter i Norge, att när man har väldigt, väldigt många som jobbar via ett bemanningsföretag får med tiden ett fast arbete den vägen. Det var våran idé när vi startade. Och när vi tittar då lite grann på vad vi har gjort. Så vi startade redan 2007 och jobbade med det här. Och då ska jag säga att redan inledningsvis att vi hade väldigt otur eftersom 2008 minst så gick vi ju in i en lågkonjunktur. Och därför kan jag säga att det här projektet har väldigt både ett antal positiva erfarenheter men vi misslyckades också kan jag säga att få ut så många personer som vi verkligen ville få ut på det, i det här. Däremot så har vi lyckats forma en metodik, ett tänk. Vi har tagit fram en hel del material.
Och vi tror att man kan fortsätta att jobba med de här frågorna på det här sättet. Vi samarbetade då med företag som jobbade med bemannade lösningar på olika sätt, som jag sa. Och vi kombinerade vid behov, eller vi försökte få dem att kombinera bemanningslösningar med olika stödformer. Och jag vet, i Sverige, liksom i de övriga nordiska länderna utgår ifrån, så har vi ett antal stödformer för att hjälpa personer med funktionsnedsättningar att få arbete. En stor sån stödform i Sverige kallas för lönebidrag och är då en del av lönesumman som går till företaget men sen så att säga betalas ut till personen som är anställd. Det finns andra, ett antal olika stödformer som är kopplade till konjunkturerna också, lite grann om hur länge man har varit arbetslös och så vidare. Olika försök så att säga att hjälpa företagen att komma igång. Vår tanke och idé och det som var en del av vår information till bemanningsföretagen var ju att här finns det ett antal verktyg för er när ni ska anställa personal eller ta in personal och försöka hyra ut. Använd de verktygen. Och det visade sig då när vi mötte bemanningsföretagen så var man, alltså själva idén håller man med om. Sen är det ett antal svårigheter att komma fram, men man tror på att det ska gå att hitta former för det här. Samtidigt måste man naturligtvis jobba parallellt med myndigheterna att försöka hitta de rätta verktygen. Vi har samlat kunskap för att sprida vårt arbetssätt och vår metod. Jag har lagt där ute två stycken foldrar som ni som är intresserade kan ta. Och räcker de inte till så kan ni bara höra av er till oss så kan vi skicka över vidare. Det som ju är så väldigt viktigt är ju att individens kompetens och arbetsledelse, det är det vi ska se. Och vi har ju hört det tidigare idag här att det är ju inte de problem som man har med sitt funktionshinder som ska fokusera utan vad man de facto kan. Och alla och väldigt många reumatiker har ju fått sin diagnos lite senare i livet och har faktiskt goda kunskaper, god arbetslivserfarenhet och så vidare. Och det gäller att ta vara på den och hitta det här friska i det. Och där kan man också hitta arbetsmöjligheterna. Så projektets mål var att höja arbetsgivarnas incitament, för att använda det fina ordet, och anställa vår målgrupp genom att identifiera och ta bort hinder samt sprida kunskap om möjligheter och fördelar med detta. Vad har vi gjort då? Om vi tittar lite mer konkret på de här tre åren? Jo, då har vi beslöt väldigt tidigt att, så att säga, eftersom vi skulle göra det här som ett försök att bygga upp en egen CV-bank. Så och det var inget svårt att samla in intresserade personer med de här diagnoserna. Så vi hade väldigt snabbt över 200 kandidater i vår CV-bank. Vi skickade nyhetsbrev till dem. Vi ordnade även öppna träffar för kandidater. Vi hade över 60 träffar och många av dem, de flesta av dem anmäldes ju till CV-banken, men många också så att säga fick ju information om det här och valde att inte sitta i våran CV-bank då. Vi kopplade 8 bemanningsföretag till projektet som jobbade konkret i projektet, men vi hade kontakt med ytterligare 5 under det här projektåren, så vi hade 13 bemanningsföretag som vi kunde jobba mot. Däremot så, som jag sa inledningsvis, så misslyckades vi ju lite med att få ut personer under de här åren, eftersom 2008 var ett väldigt, väldigt dåligt år och bemanningsbranschen gick ner väldigt mycket. Så det var ju då så att säga mellan 10-20 personer som vi lyckades få ut som projekt.